Det händer ibland att jag drömmer om byn där jag var sommarbarn. Jag sitter i ett fönster och tittar ut över gärdena och ser mängder av människor. Jag drömmer om brädgården som låg precis mitt i byn. Om handelsboden. Om kyrkan där jag själv satt i kyrkbänken hörde salmen Släkten komma och släkten gå. Jag vaknar upp ifrån min dröm. Och jag ser framför mig granngården där jag minns att det fanns en man som hette Ingvar Karlsson. Jag minns att han inte bara var bonde utan han var också spelman. Han var en sån ovanlig bonde. Hans ansikte och hans sätt och alla hans instrument har precis som följt mig hela mitt liv. Jag skulle vilja möta Ingvar, bonden i granngården igen. Musiken kommer från Sunnakil, där jag vet att Ingvar idag bor. Han sitter och lyssnar på den grammofonskiva som han själv var med och spelade in för många år sedan. Jag vet att Ingvars fru är död sedan många år. Jag vet också att Ingvar bor och lever tillsammans med Margit här i Sunnakil sedan 10 år. Ingvar var spelkamrat med Margits man, Alfred, som är död sedan många år tillbaka. Jag vet nu, lite mellan dröm och verklighet, att Ingvar tänker vandra tillbaka på grusvägarna. Tillbaka till Fenerusgården. Den gård som idag har stått helt öde under många, många år. Jag anar att han vill vandra tillbaka för att där kanske möta sig själv och sitt eget liv. När jag vandrar på grusvägarna hem så har jag saxofonen med mig. Det har blivit min vän, kan jag säga. Det har blivit min vän. Det finns ju rakt inte några folk kvar i byn. Det finns en kvinna i den stora gården. Och så är det en kvinna i den där gården som ligger rakt över gärdena. Det är allt vad som finns som bor där.
Där det tidigare var kor och hästar och människor och ljud ifrån sågen och kvarnen, så är det nu bara tystnad. Vad är alla människorna? Ja, det ser ut som de har bara gått därifrån. Det är nästan som husen ropar efter människor. Det här är min gård. Den har nog stått öde nu i 15 år. Jag är född på den här gården i Västerbo, Möcklinta socken. Jag är född den 10/4/1918. Och som de har berättat för mig så föddes jag under ett förskräckligt snöoväder. Jag mår illa när jag kommer hem. Jag tycker förfallet grinar emot mig. När jag tänker på vad jag har sett ut förut. Då var det inte något fallfärdigt med staket och igenvuxna gångar och oansade gräsmattor. Men vad ska man göra åt det då? Vad ska man göra åt det? Jag ser med bekymmer på verandan, färgen flagnar av. Jag följer efter Ingvar in i huset. Det är huset som jag så ofta som sommarbarn ville gå in i. Överallt finns det spår i det halvtömda huset. Och jag förstår att varje föremål har en stor betydelse. När jag ser de tomma spikarna på väggarna så förstår jag att en epok har gått i graven som man kan härröra sedan 1600-talet. Den håller på att försvinna. Traditionen är bruten. Till en början så kände man en ångest, en vanmakt. Men allt eftersom åren går så blir det mer diffust.
Man blir gammal själv och man vet att det kan inte få vara som det har varit. Det förstår man ju. Jag förstår ju det. Hur svårt den känns. Det verkar inte som någon av mina barn är intresserad av att fortsätta. Det är väl Alena Skogen som är ganska mycket och har sitt värde. Och går och ser här hur det försvinner det ena efter det andra utav mina möbler. Och möblerna delas väl upp något sådär likvärdigt, får jag hoppas. Ja, klockan som jag alltid skött om och drog upp har ju också stannat. Den har också stannat. Det är min pappa och mamma och jag och min syster, hon är väl 4, kanske 5 år. Och då är jag 9. Tyckte inte om det sidenbandet som skulle knytas i någon sorts rosett. Den gillar jag inte. Det kommer jag ihåg. Min far var väldigt hetsig i humöret, men det gick ganska snart över. Och min mamma, hon var ganska sträng och fick för någon liten hurring ibland. Men sånt där glömmer man ju. Man blir lite äldre så. Släkttavlan. Över alla som har funnits på gården. Peder Olofsson, han dog 1656. Och sen rasade på hem ner till min pappa då. Han var född 1897 och så dog han 1964. Sen kommer jag här sen. Jag råkar leva än. Det är pappa och jag som står där med sin kviga. När jag kommer hem så här till min födelsegård så erinrar jag mig så mycket ljud och händelser som har timat. Och man funderar. Det är egentligen
en förmening med livet. Och hur det kommer att gestalta sig i fortsättningen. Det är min stora fråga. Jag känner mig nästan som en skugga. En skugga av tankar och undringar. När jag befinner mig i det här halvtomma huset. Vad tänker du på när du sitter där? Vad ser du, Ingvar? Det är precis som människorna tittar rakt emot mig. Tittar rakt i ansiktet på mig. Här är jag. Ja, funderar, vad är ni? Jag vet ju att ni är döda. Men man kan tänka ändå, vad är ni någonstans? Var bor alla människor som har gått bort? Var finns de, tänkte jag på när jag var sommarbarn. Alla människor som dör och som går bort, var bor de? Var finns de? De har gått bort, sades det. Men vart gick de? Gick de bakom berget, bakom skuggan, långt bort? Om solen strålar. Eller bor de där i vattnets rörelse? Hur länge spåren kan finnas kvar efter den, det är väldigt svårt att säga. Det är väldigt svårt att säga. Den här gamla stugan där bodde jag och min farmor. Ända tills jag gifte mig. Min farfar, han gick alltid upp på nätterna. När han gick tillbaka såg han alltid till. Han stoppade om mig då. Och när jag tittar in i den stugan idag så där finns bara spår av det som har varit och det. Det är nästan så att väggarna ska sprängas ut för så mycket finns det där. Fyra generationer spelmän. Min farfars far, min farfar och min far och så jag. Thank you.
Jag har nog kanske velat gå musikbanan. Men då sa min far att gör du det, då behöver du inte tänka på att komma tillbaka här någon mera, sa han. Och därmed så blev det. Jag blev ingen musiker. Jag blev lite spelman förstås. Jag spelade lite jazzmusik och spelade lite allmogemusik. Som sommarbarn i granngården stod jag ofta utanför den här ladugården och tittade in på alla korna, hästarna och kvikorna och allt det liv som fanns där. Och så minns jag den blåa blomman i det gröna gräset där strax intill ladugården. Tänker efter här så är det 15 år, om inte lite drygt, sedan mjölkbilen slutade gå här i Västerbo. Så då var det slut i gårdarna med djur. Jag har haft en 8-10 kor. Och det var just vad lagen var inredd för. Jag kommer ihåg alla djur som jag hade där i lagen. Det är faktiskt som en saga, som en dröm. Jag står här och ser korna nästan öga mot öga. Vad bor i tystnaden? Och i hästens blick. Spela, bonde, spela. Ja, här har jag en gammal mormor. Hon som egentligen är orsaken till att den här gården fortfarande är i vår släkt. Det var mycket stormar om det, så det var en granne som ville
lägga beslag på hela gården, men hon lyckas stå emot, så därför är gården än så länge i vår släkt. Ja, det är konstigt att jag hör stridigheter på landsbygden mellan gårdar. Förr, och det kan vara det än idag. Det är Gun, flickan från granngården som jag kom och gifte mig med. Hon levde tillsammans med i 40 år. Och det är två barn, Göran och Annika. Vi gifte oss 1946. Jag har tre systrar då som gifte sig samtidigt som vi hade. Det var ett väldigt bröllop. Och helst skulle jag nog inte ha velat haft ett sånt bröllop som hade så pösigt på något jävla vis. Skulle vi nog ha tagit det där lite lugnare. Men jag förstod nog inte riktigt ändå hur svårt Gunvar hade det här. Min fru hade det här. Vi var på sätt och vis motarbetade i allt vad vi företog oss. Jag känner mig upprorisk ibland när jag tänker tillbaks på det som har varit. Jag har nog varit lite för snäll och varit lite för tam. Jag skulle ha ångrat mig, för jag skulle ha rivit rent. För det har jag kunnat gjort. Jag drog inte igen med min mor, så jag hade svårt. Jag ville göra lite mycket. Jag ville göra en tork och jag ville göra så mycket. Och skogen, den stod ju där med miljonvärden. Fick inte ta någonting ur skogen. Flera spår av det förgångna. Ingvar reser in i minnenas värld. Skenet från bildprojektorn och den lite skrynkliga lakan som uppfästar på väggen. Jag var väl 30 år här och då låg ju hela livet framför mig. Jag kan inte säga vad det är för fågel nu. Det som jag mest undrar är vad jag tänker på. Visst måste det vara någonting som jag tänker på. Om jag kunde... Jag kan inte säga vad jag tänker på. Ja, nu sitter jag med min gamla fina fiol. Reda på att hon har cancer. Därför så satte vi på oss våra dräkter. För vi ville ha ett kort av oss tillsammans. Hon visste här redan att hon skulle gå bort inom en snar framtid. Och ett år efter sin bilden togs, så
var hon borta. Jag kommer ihåg hur du sa när du var nästintill död. Det har varit så lätt att vara gift med dig, Ingvarsson. Det är John. Jag. Han var nog min bästa vän genom tiderna. Vi har varit och fiskat kräftor i sjön Storljusen. Det var så fint på morgonen så jag knäppte ett kort av honom. Nu är jag 80 år och John är borta sen. Jag tror det är 4 år sedan. Ja. Och nu när jag ser den här bilden och nu ser frisk ut här, så känns det så konstigt att du har gått bort i cancer, John. Jag har själv blivit strålad för cancer. Åtskilliga gånger. Och jag kan inte med rätta säga nu om jag blev av med det. Jag har det i alla fall inte i magen. Jag har matlust och jag har hållit vikten nu ganska länge. Jag besökte dig på lasarettet, John. Och du har nyss slutat ditt liv. Och jag kände på dina händer, jag la handen på ditt kindben. Det var kallt. Men så kom jag med förhållandet att sticka in handen under ryggen på dig. Det var lite ljum. Det är många som säger att det finns ett liv efter detta. Det har jag aldrig trott på. Utan när man är död så är man död. När Ingvar vandrar bort längs grusvägen så är det precis som jag i tanken men också i verkligheten befinner vi på Johns gård. Jag minns att jag pratade med John för ett antal år sedan. Det liksom dör ju ut allting. Det försvinner livet från landsbygden. Men jag undrar hur länge man ska få gå kvar och
och skrota. Här var det tidigare 60-70 kor, hästar och grisar och kviger och mjölkbilen som väntade utanför. Men nu är det helt tomt. Olle Larsson, Tage Lindqvist, Holger Lagerqvist, Gertrud Lagerqvist, Bernt Erik Holmgren, Gunnar Holmgren. Leve Ingvar! Hurra! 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 50 år. Människor som skrev sina namn för 40-50 år sedan. Nu är det precis som de framträder med sina röster och med sina skepnader. Kyrkokören kommer att gå upp efter mig då. Tacksamma är vi alla som till dina toner fått tralla. Du med ditt glada sätt på varje fest sätter sprätt. Ja, jag kan kanske likna mig själv med en clown. Jag kanske måste visa mig väldigt glad utåt, fast jag kanske har varit mindre glad på den andra sidan. Var är ni någonstans, alla mina vänner, som en gång kom och uppvakta mig? En del kan jag erinna mig. Men vad är ni? Är ni döda? Jag önskar jag visste säkert. Var är ni någonstans, alla mina vänner som jag sitter och tittar på här? Har ni försvunnit? Har ni försvunnit? Om jag önskar jag visste. Jag önskar jag visste. Det är så mycket som man undrar på. Och varför, och varför, och varför. Varför? Och jag tänker den stora tystnaden. Den stora tystnaden. Den stora tystnaden som nu råder.
I tystnaden så finns livet och döden. Är det där Ingvar är idag? Kommer ihåg när pappa, han fick hjärnblödning och låg hemma då. Vi hade ut en doktor och han sa, finns ingen möjlighet att vi kan sköta han hemma. Han måste till lasarettet. Jag kan aldrig glömma, pappa han var väl medveten på någonting fast han inte kunde förmedla sig med oss. Så han högg tag i sängen när ambulansförarna kom och skulle ta honom och drog med sig hela sängen. För han ville inte bort hemifrån. Och så kom han till lasarett och jag hör hur han let han. Och så sen så kom min syster och betalade mig då. Och då när jag kom tillbaka så då var det tyst. Då han slutade andas och då var han blek. Jag har fyllt 80 år och ska fylla 81 och då kommer det här för mig. Så det blir helt aktuellt. Det blir så aktuellt som skulle ha hänt igår. Varför fick jag inte bli musikant? Det var ju det jag ville. Men jag tänker också som så att jag kanske inte haft något bättre som en pensionerad musiksergeant eller fanjunkare. Jag kan inte säga vad som var bäst. I alla fall så blev jag hemma och blev bonde. Vad är det som styr egentligen? Vad är det som styr våra liv? Att bli det ena och inte det andra. Den känslan som jag har för gården, den blir mer och mer diffus. Och jag vet inte varför. Jag vet inte varför. Jag har fjärmat mig från gården. Jag känner inte för gården som jag kanske bort gör. Nej, jag vill helst glömma. Jag vill känna, men jag känner inte.
När jag var ung, då kunde jag arbeta. Jag kunde arbeta nästan hur mycket som helst. Jag kunde vara ute och spela på dansmusik på nätterna och gå upp och mjölka korna på morgonen i alla fall. Idag kan jag inte spela som förut och jag kan inte arbeta som förut. Och det accepterar jag. Jag ska inte gräma mig för någonting. Jag säger att jag är nöjd med mig själv. Och där ligger skivan som jag var med och spelade in. Och jag blir glad. Det börjar spritta i benen. Jag vill faktiskt dansa. Som jag vill ta hela livet, ta hela världen i famn utav glädje när jag hör musiken i skivan. När jag vandrade in här, det var det grönt. Och nu, då är det snö och vinter. Hur länge har jag egentligen varit här? Och det måste vara hela mitt liv tills jag hamnar hos Margit i Sunnankil. Hemma på gården så tycker jag att det är en sammanfattning på hela mitt liv.
stundens sista tankar. Faktiskt om bondens sista tankar. Som bondens sista tankar. Sälj inte gården. Ni får aldrig köpa den tillbaka. Det är jag säker på. Tänk på att den har gått i arv sedan 1600-talet. När nu livet för mig börjar lida mot sitt slut då, så kanske jag kan ha en önskan att det skulle kunna vända. Jag skulle så gärna vilja se folket komma tillbaka till byn. Och ladugårdarna fylldes med djur och kor. Och man kunde tänka sig att mjölkbilen kommer tillbaka också. Men jag förstår att det är ju en önskan. Jag har gått igenom så mycket operationer och det ena med det andra. Så jag har jag inte haft Margit, så har jag nog inte funnits till alls nu, den dag som idag är. Och nu tänker jag gå hem till Margit. Lika försiktigt som jag kom in i Ingvars tankar och liv, så försvinner jag. Släkten komma och släkten gå. Ingvar Carlsson, bonden och spelemannen i min sommarby. Livets alla flydda dagar.